Hej allihopa och välkomna till Riks. Vi ska alltså fortsätta gå igenom lite viktiga nyhetshändelser från det gångna året. Som vanligt har jag med mig Dick Eriksson då, som är chefredaktör för Samtiden. Och Sverigedemokraternas Linus Bylund. Välkomna! Tack så mycket. Så att nästa nyhet här handlar om att antalet dödsskjutningar och sprängningar har nått rekordnivåer det här året. Ja, berätta, vad ser ni på det här? Ja, utvecklingen fortsätter och där har ju regeringen då flera år i rad hävdat att nu har trenden vänt. Men det stämmer inte. Alltså fram till sista november så var det alltså 339 skjutningar och över 40 döda. Och det är alltså betydligt fler än vad det varit tidigare år. Och den trenden fortsätter tyvärr. Ja, Linus, vad säger du? Ja, det är naturligtvis ytterst beklagligt. Jag tycker också att det finns ett skäl att påpeka det här med ordet sprängningar som används väldigt, väldigt frekvent i svensk media. Det är ju bombdåd vi pratar om. När man gör en sprängning, då gör man det för att riva till exempel en bit berg för att kunna ställa dit ett hus eller liknande. När man apterar sprängladdningar för att skada eller mörda människor, då är det bombdåd vi pratar om. Mm. Men de här dödsskjutningarna och sprängningarna, de är kopplade till gängkriminaliteten då? Ja, det är ju i stor grad så. Och Linus har ju rätt att vi borde kalla det bombningar. För utvecklingen är också sådan att det inte bara är att de blir fler, de blir också kraftigare. Att förut kunde man använda handgranater. Men nu apterar man alltså riktiga bomber på 15-20 kilo. Mm. Och det är liksom riktigt kraftfulla saker. Och väldigt positiv nyhet i bedrövelsen att ingen har ju dött hittills i de här sprängningarna. Mm. Men gängkriminaliteten har ju då spårat ur, så som många ser det. Vad är det som har hänt? Varför har vi hamnat här, Linus? Ja, vi har ju haft en ohämmad migration i många år och vi har ett rättsväsende som helt enkelt inte klarar av den här typen av brottslighet. Och vi har politiker som inte tar det här på allvar och det är det största problemet naturligtvis. Men har politikerna ändrat sin retorik i frågan eller vad ser ni? Är ni nöjda med retoriken? Ja, precis. Alltså retoriken, det har du rätt i, den har ändrats. Men i innehållet i politiken, att man har till exempel pratat om strängare straff. Ja, vad har man gjort då? Ja, man har höjt minimistraffet från 6 månader till 9 månader och det är ingen gängkriminell som ändrar beteende för 3 månader i en straffskala. Utan här borde man ju höja straffen rejält. Alltså man borde ha minimistraff på flera års fängelse där det idag är månader som är minimistraff. Alltså regeringen sitter ju delvis i en rävsax för de måste ju tillstå att det här är deras fel för att överhuvudtaget kunna göra någonting åt saken. Och där tror jag det stora problemet ligger. Att man kan inte tillstå att det här beror på migration, det här beror på slapphänt kriminalpolitik, utan man måste fortsätta med sina saft- och bullerlösningar och då blir det bara värre och värre. Jag tänkte precis fråga er vad ni tycker om det här, för att i Malmö så var det den här sluta skjut igång, den här satsningen då. Man vill fika och prata med de kriminella. Nej, men det visar att man har liksom inte förstått vad det är för dynamik som ligger bakom här. Att det är förhärdade brottslingar som har tidigt fångats upp då i tidig ålder när de en gång var oskyldiga. Fångats upp av gängen och successivt skolats in i att begå grövre och grövre brott. Och den där utvecklingen måste alltså brytas i tidigare ålder och med kraftfullare insatser från samhället. Vi har ju dessutom en lagstiftning som gör att det är premierat så att säga att rekrytera barn till den här verksamheten eftersom de antingen går helt fria från straff eller får väldigt låga straff. Så gängen rekryterar ju avsiktligen människor som inte är straffmyndiga till att utföra grova brott för att inte få någon straff. Men hur ska man då lösa det här, Linus? Du är sverigedemokrat. Vad säger Sverigedemokraterna? Jag tycker ett bra exempel är de här två 17-åriga Rinkebyborna som dömdes till 20 års fängelse för det här mordet i Danmark. Där ser man ju att man inte kan komma undan i Danmark med att man inte är 18 år ännu, utan man kan få 20 år i fängelse ändå. Och det är det enda sättet att stoppa den här typen av rekrytering, framförallt av unga. Mm. Men om vi blickar lite framåt då, kommer det förändras det här? Kommer Morgan Johansson och Socialdemokraterna ha strängare straff här snart, eller vad har vi att vänta inför 2021? Jag skulle säga att deras förklaringsmodell är ju fortfarande att det här är människor som det primärt är synd om. Mm. Att den här förebyggande biten är det enda som de försöker
åtminstone prata om och göra någonting åt. Mm. Men man måste se till framförallt själva straffen. Alltså mycket, mycket längre straff, mycket mer effektiv polis. Man ska helt enkelt inte kunna vara yrkeskriminell i Sverige utan att sitta i fängelse. Vad säger du, Dick? Kommer vi se någon förändring från Socialdemokraterna och regeringen här? Nej, jag tror inte det. Utan det är retoriskt så kommer man att hävda att man gör kraftfulla insatser. Morgan Johansson brukar prata om att han har genomfört ett antal förändringar. Men det är som sagt, det är marginella förändringar. Så större förändringar får vi nog vänta på tyvärr. Ja, vi får se vad som händer år 2021 med det här. Tack så jättemycket för att ni kom, Dick och Linus. Och tack för att ni tittar på Riks. Tack.